Hej, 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 hej. Hej! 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 Ja, de var så söta. Alltså jag känner mig lite som den där björnen. Jo, det kan man nog tyvärr Jag klättrar och det är bara far och det är ingen styrsel, ingen jävla ordning någonstans. Jag hittar inte ens ett äpple. Nej, inte ens det. Ja, vi har fått mejl ifrån en människa som har gjort i ordning lite BitTube och Rumble-filmer. Ja, de har gjort svenska texter. Superanonym, det är därför jag säger människa. Jag vet Ja. inte alls vem det är som har mejlat. Nej. Men vi har lagt länkarna på våran Telegram och vi hoppas att du som mejlar till oss lägger på den gruppen sen. Kan du jättegärna lägga upp. För där kan alla lägga upp så kan man dela med varann. Vi har ju inte haft tid. Du har jobbat mycket och jag har fått en mördad mamma. Så nu har vaccinet tagit henne. Hon fick sin 7:e dos. Och du, jag kan säga det är inte enkelt det här. Nej. Det är inte enkelt på något vis att hantera myndigheter och lasarett och allt det här. Jag sitter och väntar nu på att de ska ringa och förklara för mig saker och ting. De lovar att göra det i måndags. Ingen vet något. Nej. Men så har vi det här hos oss. Ja. Hemma på våran gata i stan. Ja. Ja. Hur är det i Amerika? Ja, men det tror jag att det är jättebra. För en del andra är det mindre bra för. Nej, hur kan det vara så? Ett litet uttalande från Tucker Carlson här. De säger att Trump är utom kontroll. Men det är han inte. Han är bara utanför deras kontroll. Jag tror han har lite rätt i det. Då. Ja, Han säger väl mer saker. han säger mycket. 3 saker till att de fruktar varför Donald Trump blir otäck som president är JFK kan de börja prata om. Ukraina och penningtvätt kan de börja prata om. Pandemin kan de börja prata om. Och det har ju vi pratat om länge, men han menar väl massmedia och alla människor. Ja. Jag bara kände att jag behövde förtydliga det. Och sen kommer de väl att röra runt i det här med avklassificering, så folk kommer väl att riskera lite jail time. Ja. Och sen så kommer de väl att ge sig på den statliga regeringen och Ja. finanssektorn Ja, är de är helt lite- beroende av det här för att bli rika. Ja. Så är du Larry Fink, alltså vd i BlackRock eller så, eller någon i hans kategori, så kan du inte fortsätta att tjäna miljarder dollar på de offentligt anställdas pensionsfonder. Det låter bra. Ja, men alltså det är ju hemskt. Ja, och sen så pratar de om de sociala wannabe-eliterna. Många av de jobb som finns i den statliga regeringen och utanför kommer att försvinna. Hela den icke-statliga sektorn, utbildningssektorn och alla jobb som vår ekonomi faktiskt inte behöver. För de är i själva verket en dränering för ekonomin, säger han. De är inte produktiva i någon mening och de är inte kreativa och de bygger ingenting. De bara läcker av systemet som redan finns på plats. Deras värld håller på att kollapsa. Allt håller på att försvinna. AI är på väg att avslöja att deras jobb är bara onödiga. Oops! Så det kan bli. Tokigt. Ja. Hur hade vi röstat om vi hade fått rösta? Ja, vi hade ju röstat på Harris. Enligt den här Ja. grejen i varje fall här Ja, så jag skulle vi ha gjort menade det. Jag gjorde en smidig Nej, de övergång. har gått olika länder här som hur många som röstar på Trump och hur många som röstar på Harris. Och sen bara för att förvirra riktigt så är Harris röd. Ja, Ja. orange. Ja, men Ja. rödare än blå i alla fall, Ja. som man väl egentligen Ja. skulle ha varit. Ja. Ja, det är märkligt. Danmark är de mest Harris-trogna tydligen. De är värre än oss. Jag Vi undrar vilka ligger de har- bara på 3:e plats. Ja, jag undrar som vanligt, vem fan har de frågat? Ja, det undrar jag med. Men Ryssland i varje fall, då är det väldigt övervägande Trump. Ja, Och även i Serbien och i Georgien. där de det var- valfuskar hela dagarna. Ja visst, de har inget annat för. Men du vet, det här måste bero på att vi är så väldigt högutbildade i Sverige. Ja, det tror jag det gör. Ja, det är därför. För är man högutbildad, förstår du, då röstar man på Harris. Ja, Och är man lågutbildad, då är man trumpare. ja. Jag är stolt lågutbildad. Ja, Elon Musk tycker att det verkar vara något fruktansvärt fel på de här elit i universiteten. Ja, det måste det ju vara. Ja, Ja, och sen är det väldigt konstigt att de har så svårt med matematiken också. ja men det har med utbildningen att göra, tror Ja, jag. det måste... Du vet 2020 när alla dog i den här colaviden. Ja. Då var det dubbelt så många som röstade som både åren innan och efter. Ja. Dubbelt så många som röstade när de har dött ihjäl. Ja.
Det är helt fantastiskt. Inte dubbelt så många, men... Ja, du tittar på den bilden. tittar på Du är på den nästa där. då. Då får jag gå över till nästa. 2020 var det 155 miljoner av 500 bla bla bla. Ja, förlåt, jag ljög. Det är 35 miljoner fler Ja, då. 35. När alla har dött i covid. Ja, Det är fantastiskt. ja. Visst är det konstigt. Need to say no more. Ja, han håller ju på nu, Trump, och ska samla ihop ett team. Då har vi RFK och han lovar att det ska bli blå himmel. Ja, tack. Det ser vi fram emot. Jag tycker det är roligt att han ska ta bort chemtrailsbrotten. Ja. För det finns inte. Nej, de finns inte. Nej, Chemtrail finns inte i men Sverige han i ska alla ta fall. bort dem. Ja, bort med dem. Ja, de har till och med skrivit om det på Omni att han hela avdelningar på hälsomyndigheterna måste bort. För han säger att de gör inget jobb. De skyddar inte våra barn. Nej, det jobb de gör är ju inte rätt jobb. Nej, Nej. han ska få bort korruption och ja, det låter jättebra. Go. Ja, det är mycket han säger att han ska se till att och ändra på. För att de har förtryckt naturliga grejer helt enkelt. Ja, men de har ju satt folk i fängelse för de har gjort grejer som kan bota cancer utan att använda kemikalier. Han skriver längst ner, om du jobbar för FDA och är delaktig i det här korrupta systemet. Du har 2 meddelanden till dig. Det vet jag inte. Men jag tycker det sista raden är pack your bags. Ja, den kan Packa de göra. väskorna och dra. Ja. Men det här var då 4 innan valet då. Då var det faktiskt så att han var ett stort hot. Mot hela hälsosystemet? Ja. Nej. Jo. Och med systemet är han nog ett hot. Ja, det tror jag Men med. inte mot hälsan. Nej. Nej. Lite fler som de håller på att samla ihop. En man som jag aldrig hört talas om förut. Han heter Joel Salatin. Han är alltså bonde. Världens mest kända bonde. Ja, fick vi lära känna honom. Ja, och han är emot GMO och Bill Gates och alltihopa. Vi får lyssna lite vad de pratar om honom här. It's incredible. Regenerative farmer Joel Salatin just announced that I've been contacted by the Trump transition team to hold some sort of position within the USDA and have accepted one of the 6 advisors to the secretary spots. For those of you who don't know him, direct from his bio, Joel Salatin calls himself a Christian libertarian, environmentalist, capitalist, lunatic farmer. Others who like him call him the most famous farmer in the world, the high priest of the pasture, the most eclectic thinker from Virginia since Thomas Jefferson. Those who don't like him call him a bioterrorist, typhoid Mary, charlatan, and starvation advocate. And with a room full of debate trophies from high school and college days, 15 published books, and a thriving multi-generational family farm, he's as comfortable moving cows in a pasture as addressing CEOs in a Wall Street business conference. Folks, this is huge. With RFK Jr. and Joel Salatin working on food quality and chronic disease, and Elon Musk and Ron Paul addressing government efficiency, this could be an interesting 4 years. Ja, men du. Det där med bönder och deras sjukdomar i vårt land. Mycket cancer. Mycket gifter. Det där är någonting som kommer att bli bra. Ja, det blir absolut. Ja. Gammalt hederligt jordbruk skulle man kalla det också. Ja. Ja, och så var det Elon Musk som var med i teamet också. Tillsammans med den här Ron Paul. Han är en gammal stöt. Men Elon Musk har ett företag som heter Boring Company. Det tråkiga företaget. Det tråkiga företag som jag aldrig hade hört talas om. Han har alltså ett företag där de bygger tunnlar. Och han har hittat på ett nytt sätt att göra det här på som var mycket, både resurs- och tidsbesparande. Ja, det här är inget nytt. Nej, det är inget nytt. 2017. Men jag har aldrig hört talas om Nej, det. det är så boring. Ja, det är boring. Ja. Omstridig Joe Rogan stöttar Donald Trump. På vilket sätt är han omstridd? Jag vet inte. Nej, och jag gick in på artikeln och jag kunde inte se vad det var för omstritt med honom heller. Då tycker jag ju faktiskt att de som stöttar Harris borde åtminstone vara mer omstridda. Ja, det kan man tycka. You know, I think part of why Kamala's getting so much support is that if Trump wins, that Epstein client list is going to become public. Yes. Ja, Epstein-listan. Jajamensan. Nu jävlar är det upp till bevis. Ja. För nu är det dags, den Ja. ska fram. Minst man kan säga. Ja, och Didis lista vill jag ändå se också. Ja, det är ungefär samma så det räcker med en, eller på att säga. Kash Patel som var hjälpreda åt Trump i förra regeringen. Han satt ju på en intervju med Benny Johnson heter han tror jag. Och talade om det här att nu är det dags, nu ska vi släppa det här. Det var en väldigt vältalig, trevlig, han verkar klok. Han verkar klok, absolut.
Och nu är det tydligen snack om att han ska bli chef för CIA. Stackarn. Det kanske blir skitbra. Ja, nej, jag vet inte. Jag hoppas det. Sämre och värre är väl svårt att få. Eller vad tror du? Men gud. Robert De Niro, Rob Reiner, Whoopi Goldberg, Joy Behar, and others. From The View, Rachel Maddow, Mark Ruffalo, Mark Hamill, Beyonce, Taylor Swift, Richard Marx, Alec Baldwin, Pink, Ron Howard, Julia Roberts, George Clooney, Leo DiCaprio, Oprah, Cardi B, Lizzo, Ariana Grande, Billie Eilish, Jennifer Garner, J-Lo, Andy Cohen, Cher, Bryan Cranston, Jamie Lee Curtis, Kathy Griffin, Michael Keaton, Rosie O'Donnell, John Stamos, Eva Longoria, John Legend and his wife, Spike Lee, Sean Astin, Stephen Colbert, Jimmy Kimmel, Jon Stewart, Bill Maher, Alyssa Milano, Bruce Springsteen, Barbara Streisand, Mark Cuban and others. Det där var listan på de som ska åka med flygplanet som vi skulle lämna tomt till efter valdagen. Jajamensan. Fy fan. Tror du de har åkt nu? Ja, det hoppas Ja. jag. Nej, jag tror de åkte för länge sedan. Gitmo, here we come. Barbara Streisand nämner han ju där i den här listan i varje fall. Mm. Och hon har ju skrivit då på X att Det finns inga ord det kvar. finns inga ord kvar. Ibland känner man så. De fick hon en sån här community note. Mm. De säger det att jo då, det gör det nog för att det finns 1 022 000 ungefär ord i engelska alfabetet. Och nu har hon använt då 5 stycken så det är bara 5 stycken mindre. Ja. Och jag tycker det är det bästa av allt. Det är att de får en sån här, den är autotext där nere. Var den här hjälpen hjälpsam? Var det här förslaget hjälpsam? Har hon svarat på det? Ja, det tror jag inte. Jimmy Kimmel nämner han också i listan. Ja. Be honest, it was a terrible night last night. It was a terrible night for women, for children, for the hundreds of thousands of hardworking immigrants who make this country go, for healthcare, for our climate, for science, for journalism, for justice, for free speech. It was a terrible night for poor people, for the middle class, for seniors who rely on Social Security, for our allies in Ukraine, for NATO, for the truth and democracy and decency. And it was a terrible night for everyone who voted against him. And guess what? It was a bad night for everyone who voted for him, too. You just don't realize it yet. Hi guys, Ricky G here, wellness and beauty influencer. As a celebrity, I know all about stuff, like science and politics. So trust me when I tell you who you should vote for. If you don't vote the right way, that's like a hate crime, and it makes me sad and angry, and I'll leave the country, and you don't want that. Putin ska inte ut och åka. Nej, han håller sig där han är. Ja, han Han är är nöjd. arresterad om han åker någonstans, så det går ju inte. Ja, det är sant. Ja, han säger det bara för Ryssland är färdiga och de kan börja prata fred nu. Det låter väl bra. Det låter jättebra. Och USAs nyvalde president, känner vi han? Donald? Nej, jag känner Nej, inte, det gör men- inte jag heller. nej. Känner till den. Ja. Han accepterar president Putins erbjudande att diskutera och avsluta kriget i Ukraina. Det låter väl bra? Men så är det Biden, ser du. Han passar på att skicka 6 miljarder dollar. De rullar, vet du. Ja, de är runda för att de ska rulla. Ja. Ja, Passa på att göra det nu innan Donald Trump tar över tronen. Ja, du. Det ska bli intressant att se inaugurated, vad heter det, invigd, eller vad säger man? Den här Installation, nej. Ja, installation. Den här ceremonin som är då. ja. Om han får fler såna här skott än vad Biden fick. Ja, det ska bli intressant. Ja. Du sa tillsammans ända till slutet, säger Zelensky. Ja, det här är slutet, säger Biden då. Han ser nästan ledsen ut där. Bägge två ser lite ledsna ut. Ja, Kamala, hon tog ju också i hand med Zelensky. Och det är den där Zelensky-förbannelsen som har slagit till för henne också nu. Jag bara väntar på Det är Kristersson-bilden. jag med. Absolut. Ja, Viktor Orbán, han har ju
bjudit in alla EUs eller Europas ledare till samtal nu. Nu är det dags att skapa ett nytt Europa och bygga upp Europa på nytt och få ordning på det här, tycker han. Ja, för det är fan ta mig ingen ordning. Och det var Zelensky med. Det ser ut som man motar ut den, men jag vet inte. Jag vet inte om man tagit bilderna lite smart där, jag får säga. Men de hade faktiskt en liten trevlig stund när han kom. Ja. Putin han säger det att det är slutet för New World Order. Den är old nu. Den är old World Order. Ja. Och det här tycker jag också är fint. Putin säger mer saker. Ja. Jag frågar mina kollegor, mina experter, vad är det som fattas i Europa just nu? Och svaret jag fick det var att de saknar hjärnor. Den är bra. Ja, det är lite humor. Ja. Börjar det komma upp lite Nord Stream igen? Ja. Och kommentar från presstjänsten vid ryska ambassaden i Tyskland. De tycker att det är hög tid. Vi vill ha svar nu. Konstigt. Alla är tysta och Sverige och Danmark har dragit sig ur och säger ingenting. Och det är liksom, nej, nu är det faktiskt dags. Ja, det kan man ju tycka. Ja, och så stod det faktiskt på RT här i veckan. Där är en tysk expert som inte tror på att Ukraina sprängde Nord Stream. Så det börjar väl gå lite olika håll. Jag är jättenyfiken, eller nyfiken egentligen, men jag vill verkligen ha... Ja, man vill ha fram sanning. Ja. Det vore inte dumt. Vi har en del sanningar här också. Det här är en väldigt sann video som kommer nu. Det kan inte en gubbe som också är körd, skulle man kunna säga. Do you and your family do to cut back on plastics? We have recently switched to drinking water bottles out of water out of when we have water bottles out of a plastic. Away from plastic towards paper, like drink box water bottles, sort of thing. Born and raised in a first world country, and I'm probably going to end my days in a third world country. And the sad thing is, it's the same country. Look at our political system right now. It's that of a banana republic. We have Attorney General says there's 186 conflicts of interest. They won't release any of the paperwork on that. All the Liberal appointees giving their buddies' companies millions. The $400 million fund that came out of is headed by the ethics commissioner appointed by Trudeau. You got to be kidding me. On top of that, we still don't know which MPs were guilty of foreign collusion in the last election and since. Their criminal justice system is a joke. Weaponized, the Liberal government's weaponized that system, made it into a political tool. It's just ridiculous. They're not even hiding the corruption anymore. The Foreign Affairs Minister, Jolie, her husband got $40,000 because he's an entrepreneur. Are you fucking kidding me? I don't know. Mamma gjorde som Kanadas premiärminister. Ja, en i varje arm. En i varje arm. Ja. Han tar väl säkert 7:e dosen han också. Eller den mest fejkade filmen jag någonsin har sett. Så är det nog. Lite fake. Men jag får vara jag var glad för att han inte var i Idaho, för hade han inte fått det. Hade han inte varit? Nej. Ja, det var ju en väldigt tur. Ja, för det är de förbjudet. Men hur kan de förbjuda Guds gåva till mänskligheten? Ja, de vill väl för han där nere istället då, eller något. Inte vet jag. Ja. Hur man ska se på det hela. Nej, men det är hemskt. Ja, eller att han är i Slovakien, för han har inte heller fått något. Det har han inte. Nej. Så han kan vara kvar i Kanada tycker jag. Ja, och ta ett par till. Ja, det kan han göra. Ja, jag tror ni får läsa den här lilla artikeln där själva. Jag kan inte läsa upp alltihop på det där. Nej. Men de tycker i varje fall att det här med pandemin, det är fabricerad operation. Ja, och det är det ju. Ja. Eller var det ju. Ja. Intressant. Mördarstick. Ja, i Sverige. Och när jag såg den här rubriken så tänkte jag att det är för att de ska kunna pedofilera sig. Angripa barnen så ska de hålla sig friska. Är det därför? Men det var inte så. Riktigt så var det ju inte. Det hade blivit lite fel. De hade gett barnen fel vaccin. En skulle ha trippelvaccin och en skulle ha HPV, och så gjorde de tvärtom. Alltså de vet inte om de har gjort det. Nej.
Det kan ju vara svårt att Nej, veta. det kan bli lite konstigt. Man kan blanda ihop det lite ibland. Nej du, det här är så bedrövligt. Ja, Så det är finns inte. De är fullvaccinerade överallt allihop tror jag. Och vilken som fått fel är oklart. Och därför kommer båda att få en ny dos trippelvaccin. Jag tycker faktiskt som Barbara Streisand. Ja. Jag saknar ord. Ja, men nu ska vi titta på några som inte tar några stick. Och de är friska och sunda och arbetsföra är de också kan man lugnt säga. Och jag tänker så här, det var ju liksom ingen ljud till den här filmen. Nej. De är ju enormt duktiga på att bygga. Ja, nej, de är alltså det Amish-folket som är i North Carolina och hjälper till att bygga upp efter Helene-stormen. Ja men det är hur mycket hus som helst. Ja. Tjoff, så Ja, det är klart. det Och helt, fint är det. helt otroliga på att bygga. Ja. Det skulle jag kunna tänka mig, fast jag skulle nog vilja vara själv. Jag vill Ja, inte ha det, så många det, hus det, nära. lite tätt, men ändå bättre än ingenting kan man lugnt Mycket säga. bättre än ingenting, ja. Det är helt Nej. otroligt. Nej, de är duktiga, det får man lov att säga. Jag undrar, vad lång tid tar det att bygga en lada? En laggård? Kan det ta ungefär 1 minut? Ja. Vi kikar får vi se. Jädrar i min lilla låda. Och sen när de där gör någonting, då jäklar går det undan. Och nu skojar bestämde de sig för att de skulle rösta också. För det brukar de inte göra. Det var 180 000 Amish-människor som registrerade sig för att gå och rösta i år. Och det vi ser behöver ut ju att vara en ens flagga som det står Trump på. Ja, jag får säga att vi behöver inte ens fundera på vem de röstar på. För de har liksom blivit så deras sätt att odla. Det var ju liksom stopp och de har haft det jobbigt i några år. Ja, de vill ha ordning på torpet de också. Ja, och så gick det som det gick och då blev de glada. Ja, då vart de glada. Han är lite bekymrad, Kalle Bildt. Ja, han kommer nog inte att överleva 4 år till. Nej, frågan är det Gitmo som väntar eller är det uppåt Grönland? Eller var ska han det sitta? kan man lugnt undra. Alltså svensk media, de har liksom gått all in alltså, verkligen. Världen håller andan. Blir det 4 år av kaos? Mycket står på fel. Vet du vad Wolfgang? Håll andan i 4 år så ska du se att det blir inte så himla Nej, kaotiskt. du behöver inte vara så bekymrad. Det blir lugnt. Jag var lite glada miner på TV4. Ja, de är ungefär lika nöjda. Alltså jag skrattar gott. Jag har ju inte kunnat sova så bra den här veckan. Så jag var uppe ganska tidigt på morgonen och tittade på den här valvakan. Och CNN och de här, de var inte så muntra. Nej, de såg ut så där. Och vi lyssnar på lite svenska politiker som inte heller är så muntra. Och som utrikesutskottets ordförande, hur kommer det här, vad ser du, hur kommer det här påverka relationen mellan Sverige och USA? Ja, så för oss är det ju jätteviktigt att vi har en stark och stabil relation till USA. Och jag menar, för Sverigedemokraterna inte minst är det viktigt att sätta svenska intressen i främsta rummet. Och det var väldigt konstigt. Jag har ju fått lärt mig nu att det är ju Ukrainas och Israels intressen som kommer i främsta rummet. Han sa nog bara fel. Ja. Då tycker jag att det är de säkerhetspolitiska frågorna som blir viktiga att bevaka i det här. Vad kommer att hända med det amerikanska stödet till Ukraina under pågående storkrig i Europa? Storkrig? Jag trodde det var en militär intervention. Det hade du nog fel. Ja. Kommer vi gemensamt kunna adressera de stora säkerhetshoten som vi står för? De stora säkerhetshoten som vi står för. Nu talar han egentligen lite sanning. Ja, nu måste han ju ha fått skoskav eller något. Som västerländsk civilisation, och då tänker jag på både Ryssland, Kina, Iran, Nordkorea, de som vill utmana hela den regelbaserade världsordningen. Och där har ju Trump utstrålat mer av oförutsägbarhet och otydlighet än vad Kamala Harris har gjort. Men å andra sidan... Ja, alltså det är skillnad på hur de uttrycker sig. Oh, ja. The bus goes here and the bus goes there. Eller jag ska skapa fred.
Det är två väldigt olika sätt att uttrycka sig. Frågan är vem som var tydlig. Så det är viktigt för oss också att signalera att vi behöver vara beredda att samarbeta med den administration som än tillträder. Och det Ska få ett tips. Det ingår i jobbet. behöver vi vara tydliga med nu. Att vi behöver adressera gemensamma problem helt enkelt. Och hur ser du på, vilka faror ser du med att en så stor politisk och militär ekonomisk makt kan styras på ett oförutsägbart sätt? Med tamponger på herrarnas och lite konstiga nya saker med öppna dörrar åt alla håll. Pratar hon inte om det som har varit? Jag tycker det låter mer, det stämmer bättre tycker jag. Ja, så det blir nog inte värre. Vilka risker ser du med det? Ja, men det är klart att särskilt i den tid vi lever i så behöver vi stabilitet och förutsägbarhet. Och vi behöver också vara tydliga med att de krafter som utmanar vårt sätt att leva och våra fria självständiga demokratier, vår självbestämmande rätt i form av till exempel Ryssland, Kina och andra då. Jag tror inte jag lever i en demokrati. Det är lite tveksamt på den här saken. Mycket tveksamt. Och Ryssland tror jag skiter totalt i hur vi lever. De lägger sig inte i det. De vill vara i fred. De vill vara i fred och sköta sitt. Behöver veta att det finns ett starkt internationellt engagemang i USA. Och det är väl där man kan vara bekymrad över hur egentligen både Republikanerna och Demokraterna har blivit allt mer protektionistiska, isolationistiska och inåtvända på senare år. Men främst kanske Trump-kampanjen och magarörelsen snarare än Republikanerna som helhet. För där finns ändå fortfarande ett stort internationellt engagemang i många delar. Men när man nu ser ut att vinna även både senaten och representanthuset så får man ju en väldigt solid majoritet bakom Trump. Och där kommer ju de säkerhetspolitiska intressena sättas på prov och USAs internationella engagemang som vi behöver. Och kort till sist, Trump har sagt att krigen som pågår, Ukraina, Mellanöstern, kommer han få slut på mycket snart. Kommer han kunna leverera på det löftet? Mycket oklart. Han säger att han har en plan för att avsluta kriget i Ukraina. Det var väl inte svårt? Nej, men det är ju USA som är där och krigar. Ja. Sen kallar de ett något annat. Ja. Så det är väl plättlätt för amerikanerna att sätta stopp för det kriget. Den planen kommer ju behöva vara att Ukraina behöver vinna kriget mot Ryssland och vinna sin territoriella integritet och frihet. Och vad menas med att Ukraina vinner? Och hur gör man när man medlar i ett krig? Ja. Låter man den ena vinna då? Ja. Hallå! Jag tror inte han har en så tydlig plan som han har gett uttryck för. Men vi har ju sett i Mellanöstern att han kan adressera konkreta problem och försöka lösa dem genom The Abraham Records till exempel och annat. Men mycket återstår att se. Och det här följer vi naturligtvis. Aron Emilsson, Sverigedemokraterna, tack så mycket för att du kom till SVT:s valvaka. Kamala Harris i fatet att hon är kvinna? Alltså hon har ju två saker som skulle kunna ligga i fatet. Dels att hon är kvinna, men hon är också färgad. Så att... Sveriges tidigare statsminister Fredrik Reinfeldt, god morgon säger vi till dig. God morgon. Reaktion på resultatet i det amerikanska presidentvalet? Ja, det skiljer från de opinionsmätningar vi har följt under lång tid. Kan det vara för att det var hittepåsiffror? Kan så vara. För att styra och göra lite sån här valmanipulering? Ja. Kan det vara så? Därför är du lite förvånad, Reinfeldt. Och Donald Trump har lyckats nå fram till minoritetsgrupper över hela USA. Det är en väldigt bred uppgång egentligen utan att det avviker någonstans. Så att på det sättet imponerar. Förvånad eller såg du det komma? Alltså det tenderar ju vara så med experter att de är allra mest träffsäkra när de ska beskriva det som redan har hänt. Och sanningen var att det var ingen som såg detta komma. Jo då, lille Fredrik, det var jättemånga som såg det här komma. Därför att det fanns inte en grund för det i opinionsundersökningarna. Nej, för när man beställer opinionsundersökningar med det resultatet som de har visat, då får man ju en liten surprise. Ja, man får det man ber om. Ja, visst. Och det hette snarare att Kamala Harris hade medvind. Så att, jag har lite minne av vad som sades också innan och jag vill inte efterhandskonstruera. Jag vill kommentera inte Magda där någonting. Men... Hon den blonda ljushyade kvinnan. Ja. Så nästa gång hon förlorar så kommer hon att skylla på jag är kvinna och vit. Ja.
Alltså det är så Det har ynkligt. ingenting med politiken att Nej, göra. nej, inte ett dugg. Ja, Kristersson, han måste ha en särskild grupp för att förbereda regeringen för USA-valet, hade han före. Så de var tvungna att ha en krisgrupp där. Nämen. Ja, det var jättejobbigt för honom. Ja, det kommer att vara jobbigt länge. Ja, det är jobbigt för Saab också. Ja. Fredsrykten skrämmer investerare. Saab störtar. Ja. Nu får jag sälja mammas aktier. Ja, det får du göra. Ja, och den här tyckte jag var från 4 nyheter. Det handlar då om att det ska bli fred. Det är otäckt. Ja. Det är väl ingen som vill ha det? Nej, 100 säkerhetsforskare varnar för snabb fred. Ja, det är otäckt. Snabb fred är otäckt. De jämför med Hitlers avtal. Jag vet inte vad de pratar om. Jag har inte en aning vad de menar med det där. Men snabb fred är farligt. Det är då aktien dyker för fort. Ja, det är farligt. Det är farligt. Okej. Trump hade en svensk rådgivare som heter Thomas Philipson. Ekonomisk rådgivare till Trump. Han menar att ekonomiska politiken med låga skatter är förklaring till Trumps popularitet. Det säger han i en intervju till Uppsala Nya Tidning. Och att han är impopulär, alltså Trump, bland svenskar har enligt Philipson att göra med att nyhetskonsumtionen främst kommer från pro-demokratiska håll. Han säger att svenskarna har en väldigt sneddriven bild av USA och valet. Du Reinfeldt, du kanske skulle lyssna lite på honom här. Ja. Er bevakning är som en rättegång där man bara hör den ena sidan, säger han till Uppsala Nya Tidning. Ja. Jag pratade med Karlskoga Tidning idag och sa upp för mamma. Jag tjatar om min mamma idag. Ja, det får du göra. Och då sa han det, men vill du inte ha tidningen du då? Nej, så varför skulle jag vilja ha den? Hela skiten, det är bara sport och det är jag inte intresserad av. Och sen var ni inte ärliga en enda gång och adressera problemen 2020. Så varför skulle jag betala er det? Så de får snällt betala tillbaka. Ja. Det tyckte jag var bra. Det undrar jag dem. Ja. Henrik Jönsson har också varit uttalat sig lite grann på samma ämne. Han tycker synd om dem som tittar på SVT. Ja, Trumps seger är ett bevis på att vi lever i en tid där allt färre ser de gamla medierna som opartiska domare över politiken. Han har genuint medlidande med alla dessa svenska mediekonsumenter. Som inte på något sätt har förberetts av SVT. Nej, eller etablerad press, Karlskoga-tidningen och så. På att det finns helt normala människor som röstar republikanskt. Men finns det? Nu tror inte jag att republikanerna per se är några bättre människor än demokraterna i styrande ställning som det har sett ut. Nej. Det tror inte jag. Nej, men det finns normala människor på bägge sidor. Jajamän. Ja, gode tid. Ja, Jonna Simma, hon är som vanligt ute och uttrycker sig. Ja, men tror du hon finns ens? Jag tycker inte hon ser liksom äkta ut. Nej. Jag vet inte. Hon är äcklad av det här landet där gubbstrutten Trump krossar mångas hopp. Ja. Om de röstar på han för att de tror på han så tror jag att hon har fel uppfattning. Ja, men du förstår ju alltså. Ja. Trumps barndomshem luktar fränt av kattpiss. Har hon varit där och luktat? Jag förstår. Nej, du, man bara, va? Och så skriver hon det att Trump då är från pojke med guldsked i mun till diktators ambitioner. Jaha. Vad tror hon att det har varit? Ja, jag vet inte. Och Anders Lindberg, och den ser ju verkligen ut som en minimupp. Finns han? Trump lär inte acceptera resultatet om han förlorar. Nej, för han visste att han skulle vinna. Det har vi vetat så länge, lilla vännen. Ja, gissas, jag är så trött på det här, så fy. Sen har vi Svenska Dagbladet. Jaha. Där är det också. Sverige vaknar upp i osäkerhetschock. Nej, det gjorde inte Sverige. Du kanske gjorde det, och det kanske fanns de med dig som gjorde det. Ja, han skrev det att Ryssland får inte vinna i Ukraina. Det var frågan, vad är vinna och vad är förlora? Slut på kriget tycker jag är en stor vinst, men det är bara jag. Ja, det var ju lite fjolligt. Ja, och USA får inte släppa NATO. Jo, det tycker jag de kan göra. För då blir det mindre krig. Ja, färre i alla fall. Det är 2 avgörande frågor för Sverige. Men efter en Trump-seger är svensk säkerhetspolitik inte lika säker längre. Men alltså skrev inte Sverige på något avtal med USA? Så egentligen är det väl våran nya president det här, och det är väl inga problem i världen? Nej, det får vi väl hoppas. Ja, men Svenska Dagbladet som sagt, de har ju en chefredaktör. Är det han som sitter och hukar i hörnet? Ja, det är han som sitter.
Ni kan kolla filmen på Frihetsnytt om ni vill det. Men det är han Gustav Kasselstrand för Alternativ för Sverige. Han försökte få lite svar om, han har ju varit fråga lite andra politiker. Ja, de brukar inte vilja svara. De vill inte svara. Nej. Men jag har aldrig sett en så drastisk åtgärd som han. Satt så tryckte i ett hörn på telefonen. Kom och hjälp mig, ta mig härifrån. Jag håller nallen tät. Ja, vad gode tid. Ja, det var det lite mer Svenska Dagbladet. De tycker att det föds. Ja, det står fördelar med färre barn. Ja, men det blir ju ingen som behöver ta hand om honom då. När han är gammal och ska bytas blöjor på. Nej, men han åker någon annanstans när han blir gammal. Han också? Ja, det tror jag. Och Musk då, vad säger han? Ja, vad säger Musk? För alla, vare sig i Amerika eller andra länder som tycker att detta resultat är chockerande, bör de ompröva var de får sin information. Reinfeldt! Denna trend var uppenbar på X i flera månader, men nästan alla traditionella medier drev ett falsk verklighet. Det ljög för dig. Ja, men det är ju så det är. I min värld är det så här det är. Ja, jag tror nog att det är dags att resa gravstenen ganska snart. Jag hoppas verkligen. Jag hoppas att det där 2024 håller så att det inte blir 25. Ja, jag bara tänker på när folk i gemene man verkligen går upp för dem, hur mycket det har ljugits för dem. Jag hoppas verkligen att den dagen kommer. Ja, fast jag undrar hur de kommer att ta det. Ja. Den kognitiva dissonansen är inte rolig att slåss med. Men i Sverige kan vi vara glada. Ja, det här avhandlar vi viktiga saker. Ja, det gör verkligen. Eftersom det är känslan med plastpåse. Det är Moderaterna själva som lägger ut den här hånbilden på sin första man. Ja, med den töntiga texten. Svantes, vad heter hon? Jag vet inte. Dumhuvud det med antagligen. Känslan när plastpåseskatten äntligen är borta. Nu ryker skatten på plastpåsar, egentligen skulle den dubblas. Men hörni, är ni dumma i hela huvudet? Ja, ja, du får ta det. Och så ska du tänka så här när du tänker valet av påsen när skatten försvinner. Ja. Alltså soppåsar köper man på rulle för mindre än vad en påse kostar i kassan. Så då förstår man bedrägeri. Och vem som ska tala om för mig hur jag ska tänka om påsarna, det skulle jag vilja se om den törs ta öga med öga. Man ska så hur tunna som möjligt ska de vara påsarna. Ja, men det är för att man inte har råd att handla. Nej. Plastpåskatter borta tack vare Tidöpartiet. Och så kommer de och bär kassare. Jag menar, man kan inte ens ha råd att lägga vara ett mjölkpaket så går påsarna sönder. Ja, men det är därför vi har de priser vi har. Ja. Ja, gode tid. Men det här var du nöjd med? Ja, jag är nöjd med det. Ja, och jag som inte snusar då, jag tycker att det där har de kunnat ha lagt på min inkomstskatt istället. Jag håller med dig om det också. Ja, för då blir ju snusens pris oväsentligt. Ja, men det är också något att glädja. Det är ett sånt vi får glädja oss av. Ja, för fan. Men en del blir inte så glada. Nej, Leif GW Persson. Sitter han inne eller? Jag vet inte, han blir stressad och oroad. Eftersom snusen stoppas på häktet. Helvete, säger han. Han kanske missförstod och tänkte att det är att man snusar när man sover. Ja, jag vet inte. Men han kan få gratis mensskydd på skolorna nu om Liberalerna får igenom det. Ja, det är för tjejer i varje fall i Sverige. Som idag inte har tillgång till det. Jag förstår inte. Nej, jag förstår inte heller. Jag förstår inte, men om man sjunger en sång så blir det bra. Och jag följer livets gång och vi hyllar dig under livets sång. Det händer att jag vaknar med en smärta. Det känns som hela kroppen ska gå av. Det värker i mitt huvud, jag vill gråta. Så lämna mig i fred och låt mig vara. Jag fattar ingenting för ingen sång om det mest naturliga som livet ändå ger. Att mensen kommer gör det stora hela. Att mänskligheten kan bli fler och fler.
Nu kommer blodet på besök en gång i månaden. Det händer andra kvinnor och det händer mig. Jag är stolt att jag är kvinna och jag följer livets gång och vi hyllar dig under livets sång. En av de där unga tjejerna hade inte en rödfärgsdoppad tampong i öronen. Och jag måste säga, jag högaktar dig lilla vännen för det. Du vågar stå emot trycket från alla de andra dårarna. Ja, galenskaper. Ja, fy fan. Vi Folk har haft betalar för det där på Ja, skattepengar. folk har haft mens i alla tider utan att behöva sjunga sånger om det. Ja, och det är bara kvinnorna som har haft det. Ja. Ja, det är så otroligt. Ja, jag blir så trött. Du, analysen är att regeringen valde försvaret framför företagen. Ja. Eller? Nej, jag gjorde om den där. För jag tänker så här. Regeringen valde vapenindustrin framför vindkraftindustrin. Tänkte jag. Ja, och det tror jag nog att det är så också. För att tänka på att vindkraften förstör en massa i andra avseenden. Det var det ingen som tänkte på överhuvudtaget. Nej. Det var kriget som råkade illa ut där. Ja. Vi kunde inte bomba på varandra som vi ville. För det störde. Ja. Att det förstör för fisk och havslevande djur. Eller att det förstör för fåglar. luftlevande djur. Ja. Eller sprider plast åt alla jävla håll. Nej, det spelar ingen roll. Sånt kan vi ha. Japp. Kina lämnar in en stämningsansökan till EU i WTO, World Trade Organization. Ja. Det verkar inte vara så viktigt det där med det där gröna omställningen längre. Är det inte? Nej, det var viktigare med försvaret. Ja, jo, det är sant. Ja. Och det men de är ju gröna med gula pluttar på det där försvaret, så där är väl grön omställning där. Ja, det kan man kalla det. Ja. Men det var alltså viktigare att lägga tullar på elbilar från Kina än att vi ska köpa elbilar. Tror de tänkte Kina det? tycker att det är jättekonstigt det här att de inte motverkar den här globala gröna omställningen genom att sätta höga tullar. Ja, jag håller med Kina där faktiskt. Jag tycker ju inte att elbilar är något att ha, men det är jag. Inte jag heller. Men liksom, hallå, hur ska ni ha det? Vad är viktigt? Vad är inte viktigt? Ja, det är ju inte ärligt liksom. Nej. Inte för 5 öre. Där hade vi en elbil. Du hade lite att säga om det batteriet där. Ja, det kvittar ju var du blir påkörd ifrån, så går ju batteriet sönder. Och det är inte billigt att byta batterier på en elbil. Så någonstans så tror jag att... Ja. Och så kan man läsa det lite grann bara som går åt för att skapa det där. Ja. 12 kilo litium, 13 kilo nickel, 22 kilo magnesium. 7 kilo kobolt, 100 kilo... vad står det? Jag vet inte. Rens. Fiskrens. Ja, fiskrens. Nej, jag vet inte vad rams är för någonting. Och aluminium. Stål och plast. Och jäkla massa vatten går åt också i framställningen. Ja, nej men alltså det här är ju lur. Ja, alltihopa är lur. Det är bättre med kossor. Absolut. Are about 5% of global emissions, which is pretty unbelievable. Wild. And if your goal is to get to zero, you don't get to skip the cows or the steel or the cement or, any of those big areas. So there's a whole class of solutions of making meat without cows. Today, it doesn't taste as good and it costs too much. It's going through a little bit of a lull, but those companies, Impossible Beyond, Memphis, and others are pursuing that. In terms of the cows, we pursued many solutions. So one is to vaccinate the cows in a way that their gut bacteria that emit the methane, which is also called natural gas or CH4, which is the second most important greenhouse gas, you can vaccinate them and that species of bacteria isn't there. Their stomachs are very special because they can eat grass. It's a 3-stage fermentation process, basically. There's another way you can change what they eat, and you could either put that in their water or their feed. There is a drug to change the microbiome, not a vaccine, but a drug. That looks very promising. And then there's a solution where you stick a sort of a metal thing into the skin of the cow, and it actually burns the methane. And all of these look
to be quite cheap and implementable even in Africa. And so this is one where I wasn't hopeful when I got started a decade ago. And now it's just a question of which solution for which country ends up being the best. 3 reasons that you would choose to go vegan. You believe it's healthier for you. At this point, we know with 100% certainty that it is not healthier for you. No matter how much you yell about it or bully people, it's still not healthy. Number 2, we might say we're doing it for the environment. Animal poop is as important as animal meat or milk because the poop builds soil and soil is a carbon sink and soil grows food. No animals, no poop, no soil. No soil, no plants. We must have animals in our ecosystem. That's how it works. You can say, well, I'm going to go vegan because of moral and ethical things. I don't want to create suffering in animals. The deaths per calorie from plant foods involves all of the animals that were killed to stop them from eating your wheat, your corn, your soy, your avocados. If you want the lowest deaths per calorie, it is grass-fed bison, followed by grass-fed cows. And the reason for that is that you can eat a whole bison for 2 years and have a pound of meat a day. And that's high nutritious, high mineral, good quality food. That bison or that cow, if it's grass-fed, walked on land that was still natural land, which means it increased biodiversity. And instead, we could take that land and we could kill everything, plow everything under, add some chemical fertilizer, and we could turn it into corn. I'd rather eat the bison than corn on the cob. Associated Press, AP, de medger nu att man har tagit emot motsvarande 75 miljoner kronor från klimataktivister för att skriva alarmistiska artiklar. Det var faktiskt från 2022 det här. Men du, nej. Är det de här som limmar fast sig i asfalten då som betalar 75 miljoner? Ja, de har jättemycket pengar. Jag tror ju inte riktigt det. Var tror du de får sina pengar från? Ja, det kan man undra. Soros. Ja, typ. Och några andra också kanske. Kan vara någon mer. Sen har vi Spanien där det var så mycket översvämningar som hade lagt bilarna i en stor hög där. Kommer ni ihåg det? Ja, absolut. Det kommer jag ihåg. De förstörde hur mycket dammar som helst. 200 människor, mer än 200 människor dog i översvämningarna. Och folk kommer att berätta för det då att det var 1 års regn som föll. Men vad de inte kommer att berätta att det är EU-lagstiftningen som tvingade Spanien att riva sina dammar. EUs strategi för biologisk mångfald 2030 fick medlemsstaterna att ta bort hindren för att återvilda floder. Och vem var toppen i klassen? Ja, men det var Spanien. Bara 2023 tog de bort 133 dammar. Och under 2021 och 2022 så tog de bort 256 dammar. Ja, mellan de här åren. Ja. Så det är alltså 256 dammar mindre och så dör folk. Ja. Vad bra det är. Ja, det är så bra. Det är så fint. Nu ska vi ägna oss åt väsentligheter. Nu ska vi prata om Alien. Ja, många lever ju i förhoppningen att Trump på något sätt är lierad med yttre rymden. Fan vet, de har lurat oss med allt annat. Man vet inte ett dugg. Men nu kommer det i varje fall del 2 av Nazca-mumierna. Ja, och då ska vi prata om hästar och inte vilka hästar som helst. Nej, hybriderna. Vi ska prata om flodhästar. Nej, hybriderna ska vi prata om. Såklart. Ja. Det finns lite olika varianter på dem. Vi ska titta på vad vi hittar. Det finns, de är döpt dem som sagt. Montserrat, drottningen som är gravid med Rafael. Och Maria och Santiago och Earl. Jag tror vi får med lite varje, men jag är inte riktigt säker. Ja, de har ju också sån här de har 3 fingrar. Tridaktyler eller någonting i den branschen. Ja, de har 3 fingrar de också. Tridaktyl, så heter det. Ja. Den lilla bebisen tycker jag faktiskt är ganska söt. Ja. Jag undrar vad de har varit ute för de ser ju ut att liksom vara i viloläge. Ja, de sitter och trycker lite grann, verkar det som. Ja, ligger och sover eller har liksom... De är inte och springer, har ett skotthål i pannan eller någonting. Inte. Nej. Utan det verkar ju som att de har satt sig där och så har de dött i lugn och så har och de ro. blivit kremerade. Det har de inte alls blivit. Nej, inte så mycket. Lite mer konserverade. Ja, och så säger de här då, som vi hade tillgång till i timmar för tomografisk analys. De har alltså gjort en sån här, ultraljus. Röntgen, inte vet jag. Någon form av genomlysningsundersökning. Och bekräftat av rättsmedicinska experter. Ingenting är stympat och allting sitter ihop. Nej.
Ja, det är intressant. Jätteintressant. Och här har de gjort en andra peer-reviewed paper. Alltså peer-reviewed betyder att många, ni vet, oberoende. Har kollat upp det här. Ja, nej men allvarligt, har gjort det. Så det här är på något vis non-human, icke-mänsklig ras. Med underbett. Ja, rejält underbett. Ja. Den duschar inte ofta. Nej. Det här är Maria. Och sen är det någon som skriver det. Jag undrar personligen hur skeptikerna kommer att vara när amerikanska medier börjar bevaka avslöjandet i Mexiko. Ja, det väntar jag också på att mer medier kommer att skriva om det här. Det är två helt olika världar. Ena grälar fortfarande om det existerar och den arbetar framåt peer review och stämmer en regering. Jag vet inte vilken regering. Vilken regering stämmer de då tror? Spännande. Nej, jag har inte en aning. På dem bara, vi är med och backar. Ja, absolut. All sanning. Nej, men vi är så lurade överallt. Så jag vill veta, jag vill se, jag vill förstå. Vi har en liten film här, vi slänger på den. Ja. Montserrat is a female being who also has various implants. One of them is a gold head implant, apparently gold, although lay for fun. It raises the important internal issue within the text that it must always be gold phosphate. Usain hands and feet have also not been modified. Angeliman and Clary are not modified and Donchesta is not modified. And as we see, it has 4 digital bones. We have 4 digital things. Human beings have 3 of those human things, and we had occupied so much that 3 is another of the differences. There are many differences between these beings and human beings, physical differences. The big surprise with Montserrat. The surprise is that we see another guy like a closing. Is that she is pregnant, she is in a state of pregnancy, and inside her body we find a fetus. Inside her body is a little bull goes with a fetus. Her head is big like that of Maria, although her forehead is illuminated like that of Maria. The gold implant, well, the implant, it is the gold implant. This is Raphael, the fetus found inside Montserrat's body. Named Raphael, the fetus that was tested inside Montserrat. We can also see an elongated skull. And most importantly, and I think Dr. Salse will talk about this in a few more minutes, is that it is a tridactyl being. The very important thing about the Kuchipar was the tridactyl Dr. Salsa mentioned. That is to say, the fetus is tridactyl. And this is the definitive proof that we are dealing with a different species. This is the definitive proof that if we test it, it advances a different species. This discovery of ours is truly extraordinary. Truly extraordinary. That is to say, we have small beings that have not been born, we have 4-year-old beings, we have adolescents from 12 to 14. Du vet, vad med barn? Ja. Och så hamnar i det läget. Ja, det är inte roligt. Det är men jag tycker det är eländigt. Ja, visst är det. Du, nu ska vi titta på Santiago som de upptäcker 2024. Han karaktäriseras som en typisk grå utomjording. Han har sneda ögon,
Tridaktyl, trefingrar, tretåar. Han är hårlös, han har inte öron och inga könsorgan. Det låter som vilken amerikan som helst. Det tros vara utvecklingsstadiet för en tonåring baserat på dess mjölktänder. Det var lite intressant just det där sista, för jag funderar på hur fan bestämmer de ålder på, alltså den personliga åldern på såna här saker. Ja. De tittar på tänderna då, och så men utgår har de ju från kommit att det är fram- samma som vi. Jo, men de har ju sett det, att tänderna verkar vara samma. De är ju hybrider, så att de har väl lite grann, de har större hjärnor, de har lite mer hjärna än européerna. Ja, de har inte gått på universitetet. Ja, vi ska se på en film här igen. And that is very important. It is irrefutable evidence. This is a child of approximately 4 years of age from Santiago 1. Child and approximately 4 years of age. With the same characteristics as the larger bodies, with the characteristic aesthetics of the corpigran. These bodies also have metallic implants inside. Angel questicor piano of the metallic internal infant. The head is larger than normal. In the elongated head, it has died larger than normal. These bodies were also analyzed and it was determined that they had not been assembled or modified. Yusan, and in modern times, neither armed nor mummified. These pieces of evidence were found just a few months ago. Well, these evidences were found a few months ago. Santiago's fingerprints are the same. They are also horizontal, meaning they are not like those of human beings. The teeth are practically the same as those of human beings. Och här har vi Earl. Earl. Där är de osäkra på vilket kön Earl tillhör. Han har inget hår i varje fall. Han har ögon som en grå utomjording. Det är väl ungefär det de vet om honom. Ja, okej. Mm. Ja, det var nog inte roligt att vara Earl heller. Nej, det tror jag inte. Förstå vad mycket det finns som vi inte vet om. Ja. Ja, sen är det ju 8 november idag. Så imorgon så finns det en utfrågning i Peru. Och då ska de ställa lite frågor. Eller ställa lite krav. Eller önska. Ja, vad lite ska allt säga. möjligt. Ja, de säger så här. 1. Låt forskare presentera bevis som stödjer mumierna som äkta lämningar. 2. Erkänn bidragen från Jamie Joas och Mexiko för att lyfta fram betydelsen av denna upptäckt med reservation för uttalet. 3. Stöd ytterligare utforskning av Nazca Mumis. 4. Se över aktuell kunskap och beskriv nästa steg för att avancera forskningen. 5. Diskutera planer på att ett museum ska kunna visa upptäckten och överväga turistfördelarna det kan dra med sig. 6. Släpp den oberoende analysrapporten om Maria och Wawita. 7. Betona det pedagogiska och kulturella värdet av upptäckten. 8. Se till att forskarsamhället kan studera kropparna utan begränsningar. 9. Ta itu med potentiella handlingar om tridaktylvarelserna fortfarande finns på jorden.
Den var lite spännande. Den var intressant, ja. 10. Presentera icke-mänsklig skrift som har upptäckts. Wow. Okej. 11. Diskutera nyligen identifierade prover och dela deras medicinska fynd. 12. Föreslå ändringar av 2 lagar för att bekräfta upptäcktens äkthet och förbättra tillgången för studien. Och till sist då 13. Utforska planer för en andra utfrågning eller uppföljning för att fortsätta diskussionerna. Det skulle ju hända någonting mer i senaten, va? Eller var det kongressen? USA? Ja, det skulle vara en sån där kongressutfrågning. När var det då? 13 november. Så det är till veckan, Ja, onsdag men det är eller inte om något? de är här utan det Nej, men överhuvudtaget. Ja, visselblåsare som kommer ut då. Det är same but different. Ja. Ja, det är mycket. Ja, jag får lyssna på Zulu-folket vad de på att säga då. Ja, där har de inga aliens. Nej. This creature is about 3 feet tall. It looks for all the world like a child who is on the last stages of dying of malnutrition. It looks exactly like this, and it has a strange smell which once you smell it, you shall never forget it. This creature is known by the Zulu-speaking people of South Africa as a Mantindane. The word Mantindane comes from the verb ntinda, which means to abuse, to fiddle with, and to torture by interfering with the victim's genitals and other private parts. This is an exact description of the Mantindan. It does exactly that. For hundreds of years, even mighty nations such as the Zulus, even powerful warrior nations such as the Botswanas and Xhosas lived in mortal fear of these. Aliens. De har umantindade. Eller Bara något. så Jag vi ber om vet. ursäkt för uttalet där också. Sen skriver de så här. Tänk dig att väcka Nazca-mumerna. Komma tillbaka till livet med CRISPR. Vad fan är det? En genmanipulation av något slag. Okej. Det håller på med i Sverige, vet du. Nej, jag vet inte Jo. sånt. Jag vill inte. Jag tycker det är så fel. Tänk dig forntida varelser som vaknar upp i vår moderna värld. Jag undrar om den är så modern då, är min replik där. Och så avslöjar de hemligheter bortom vår tid. Skulle vi vara redo för den visdomen eller skulle de se oss som främlingar? Ett sant möte mellan antika och futuristiska världar. Jag tror att deras värld är mer futuristisk Ja, och det tror våran är mer faktiskt jag. antik. Då. Ja. Ja, men tanken är kittlande. Ja, visst är det det. Ja. Sen tror jag de skulle se oss som bonläppar, men Ja. det var väl en annan sak. Vi har någon annan på gång här. Graham Hancock, vi lyssnar lite på han för att se. There is a forgotten episode in the human story. It manifests through very many shared ideas and influences all around the world. The reason that I'm interested in the idea of a lost civilization at all is because of these astonishing shared symbols and ideas that are found all around the world, this shared knowledge, the same idea of what happens after death and so on. That's where my curiosity has driven me to inquire into this possibility at all. The gaps are the Sahara Desert. We're going to have to start looking at what the Sahara was doing during the Ice Age. Indeed, we're going to have to start looking at what a lot of places were doing in the Ice Age. The Sahara, about 9 million square kilometers, hardly touched by archaeology. I'm not saying there's no archaeology, but it's minimal. I would like to see a much more expanded investigation of the entire Sahara Desert, which we know was green and fertile and a great place for people to evolve a civilization. Tänk vad skit han har fått. Ja, verkligen. Han är ju inte äkta. Nej. Och han har aldrig sagt att han är arkeologer. Han är journalist, säger han. Ja, och han är ju utanför alla boxtänk som finns. Ja. Han har sin andra säsong av det här Ancient Apocalypse på Netflix nu i varje fall. Ja. Det är lite ont att göra reklam Aj, för fy Netflix. fan, jag sa bort det jävla Netflix. Men man kanske får ta en månad för ärligt, 100 jag spänn har eller sett vad det bägge kostar. säsongerna. Jag tyckte de var jätteintressanta. Det får jag ju lov att säga att jag tyckte. Men det kom en annan serie tydligen nu som jag hörde i natt när jag lyssnade på en podd på Netflix. Jag har inte sett någonting av det.
Men den heter i varje fall, Investigation Alien. Ja. Undersökande främling. Undersökar alien. Undersöker dem. Ja. Det är 6 delar dokumentär, så det är alltså inte en spelfilm utan det är en typ av dokumentär. Jag ska hem och Ja, du får kolla upp läget lite övertala gubben att vi ska titta på den där, tror jag. Jag har inte en aning om den är bra eller inte. Det kanske är skit, men nu vet ni att den finns i varje fall. Ja. Har vi något mer i rockärmen nu? Nej. Ska vi lägga Nu är det lite slut. kort? Nu är det slut. Nu är det slut. Adjö, nu går vi hem. Nej, vi ska lägga kort först. Så, vi gör en ny, för det har varit miss i tekniken. Vi undrar, TV, radio, nyheter, våra svenska media. Vad har de för... Hur kommer det gå för dem? Så kan vi väl säga. Hur oskyldiga är de nog inte. De är nog väl medvetna om att de kör skit. Men vad kan universum berätta för oss? Hur går det med våra media? Får vi ställa upp gravstenen i år? Förhoppningsvis. Ja, men då måste det bli skattereduktion också. Ska vi se att du är det i tycker jag bild. absolut. Ja, 8 i svärd. Och den representerar då Frågan. media. Det här representerar i det här fallet någon form av påverkan. 2 i mynt. Dåtid. 10 i stav. Nutid. Och dam i mynt. Framtid. 8 bägare. Och eremiten är också påverkan. Jag ska bara göra så att den är kvar i bild, men att den kommer ifrån kortet så jag får pilla lite. Jag tycker de är ta i korten. Media vet inte vad de ser och gör och säger. Nej, det gör de inte. Det är dags för att de må ta av sig ögonbinden och se sanningen i vitögat, skulle man kunna säga. Men de vill inte det. De håller kvar den här ögonbilden. Vi vill att det ska vara som vi har sagt. Ja, Så kände jag. De är ganska nöjda med vad de gör också. Ja. Men vad värre? De går mot sitt slut. Ja. 10 är slut. Ja. Det är målgång. Ja. Och den här målgången blir inte fin. Nej. Det har varit så där lite blanda och ge. Ja, de har stått och belat lite och balanserat. Och vad ska vi säga? För det de har gjort har ju inte varit rumsrent. Nej, det har det inte. Så att det har nog varit många som ändå faktiskt har tyckt att det är jobbigt. Men nu går det mot sitt slut. Och de i mynt. Ja, det är en stabil Ja, men kraft. framtiden. Ja, framtiden Kan det vara att du och jag är dam i mynt? Att det kommer att vara små fria... We are the media, säger Elon Musk. Så det kanske är lite nu är jag så. inte Elon Musks klass. Nej, men att media kommer att vara någonting annat. Alltså den kommer att vara mer jordnära. Ja. Den kommer att vara vi, fotfolket. Dagens massmedia, de har kommit till sin vändpunkt. Japp. De får gå och leta efter hur de ska fulfill sin dag. Vad säger man då? Hur de ska kunna göra sin dag bra. Det får de gå och leta efter. Och eremiten, han lyser ju på framtiden. Det handlar ju också om att man ska tänka efter och gå inåt och tänka vad är sant? Vad är sant för mig? Ja, precis. Och det kanske det handlar om väldigt mycket också. Att man inte ska lita på det som man blir tvångsmatad med. Utan du måste gå in i det själv. Du måste tänka efter. Vad är sant för mig? Eller vad är sant? Vad är sant? Vad är sant? För en sanning är en sanning. Sen kan man ha olika åsikter om sanningen. Men... Ja, precis. Men sen måste man nog börja, tror jag, och faktiskt känna efter. Känns det här rätt? Vad är det som rimmar med det här? Eller vad är det som skaver? Och det enda sättet att få fram sanningen. Man måste gå inåt. Måste liksom... Vi tar ett par förtydliganden. Det kommer att bli strålande tider. Ja, det gör det. Nej, men det här är ju liksom ett fira-kort. Vi kommer att gå igenom den här portalen. Jag tror att valet i veckan var en slags portal. Absolut. Och det här representerar ju... Det finns ju inget finare kort i hela leken. Det går inte att göra det här kortet dåligt på något sätt. Inte ens om det står bredvid djävulen, för då trumfar det bara den. Men jag tror det handlar lite om vårt monetärsystem. Ja. Det handlar om, som de brukar säga på
handlar om barnen också. Det gör det också. Mm. Och de har inte SVT pratat så himla mycket om. Nej. Och det handlar om att det man faller ska, de på. Ja, det gör de. Och det handlar om att man ska vara generös mot varandra och ja, nu söker jag ett ord som jag inte hittar, men ja, men det är dela med sig och osäkerhet hjälpa dela med varandra. sig. Man ska hjälpa varandra, man ska vara hjälpsam. Och ta fram sina inre känslor. Hon har ju väldigt koll på sina känslor. Ja, media det känns som det är lite dött. Ja, jag tror vi väldigt snart. Den där gravstenen stämde nog banne mig. Jag tror det också stämmer. Men det kommer inte vara över en natt. Nej, men det är inte många nätter kvar. Nej. Hörni, tusen tack för alla snälla ord och kommentarer. Och om ni inte tror på aliens, ja men låt bli. Nej, det behöver inte göra nej, det. man måste gå inåt och känna efter. Vad känns rätt? Vad tror jag? Hörni, Ha det trevlig bra. helg. Ha det Hej, gott. hej. Hej då. Hej.